eyes open, heads back, enjoy. Okay, do you tell us 1, 2, 3 or now? So you can have 1, 2, 3 if you want. Vi vill ha 1, 2, 3 bara. Yeah, 1, 2, 3. Mark! Nej, det var inte så illa. Nej, det var inte det. Visst? Jag trodde att du kittades inte så mycket. Nej. Fan, vad fuck. I'm gonna go. Yeah.